Är du som är Jack Linsky? Ja, ja. Ja, du ska med in här i förhöret. In med för helvete. Ska börja snacka. Ja, då tar vi här en gång för alla. Var gömmer sig de andra flyktingarna? Jag vet inte. Vad heter stället? Det heter Päron. Vad för något? Pensionat Päron. Jaha, och hur känner jag igen det då? Var ligger det någonstans? Tydligen min bensinmack och det är rött. Jaha. Tack så mycket för informationen. Jag får nog fan ta och tvätta mina och berätta för de andra. Vad fan sitter ni här för? Ja, så råd har ju det rummet där. I alla fall, jag fick ut förhöret så. Stället heter Pensionat Päron. Ja, det ligger uppe vid bensinmacken. Ett rött hus. Ja, men du är fortfarande för fullt så du får inte vara med. Sticker jag med. Ja, fan, men ni är taskiga. Ska fan komma ihåg. Pensionat Päron. Ser du någonting misstänkt sant? Nej, vi går och pratar med ägaren. Ja. Vem är här nu? Välkomna till pensionat Päron. Stig in. Tack så mycket. Ja, hur har ni det på pensionat Päron? Det är skitbra och affärerna blomstrar. Mm. Ja. Mm. Ingenting. Det är källare. Ja, det är nu bäst att vi går och kollar, ja. Ja. Kom igen. Var beredda killar. Ja, som ni ser så är allting här i sin ordning. Men den dörren då? Ja, kan vi gå nu? Ja. Det är ingenting där. Men vad fan är det här? Är det en massa smugglare? Nej, här nu. Nu är du fast. Nej, jävel. Nej. Jag kan faktiskt numret. En jävla. Kom in killar, var är ni killar? Vad fan? Vad helvete, var är ni? Shit. Vad fan? Jävla. Du behöver vara med mina kompisar. Jag ska jävla ringa och döda dig. Ditt jävla svin, jag ska. Shit. Shit.
for you now. Åh, helvete vad mycket skit jag har här och kassar från det här korset och jävla kameraväskor. Jag borde nog... Åh, fy fan vad klockan är mycket. Vad är det, vad står vi?